¿Qué es eso que hiciste ahí? Sam. Sam Varsågod. Maksharmuta, que Sam Maksharmuta. För fan vill du din jävla idiot? Säg så. Säg så. Kom in här nu. Vad fan ska du göra? Kom då in här istället va? Vad fan ska du göra? Öppna dörren här Björk. Jag ska fan ta mig en nackare här din jävla. Gula kallade mig en gång till va? Gulare. Tror du får sitta här faktiskt. De har flyttat på dina saker. Kalla mig det inte. Jag lovar jag kommer att stoppa upp där när jag kommer ut därifrån. Ja, jag kan han få tyst på den här jävla dansken eller? Vadå dansk? Jag är för fan från Skåne för helvete. Ja, jag vet. Då har du hört hon dansk prata. Och en skåning. Det är för fan inte ens likt. Va? Ja. Alltså jag förstår fan Risa bättre än dig alltså. Ja. Varför tar du hans parti? Jag har inte tagit någons jävla parti. Jag säger bara att du är helt jävla obegriplig. Och en jävla jublig. Jag hör inte vad du säger. Jag får liksom öva. Men det grejen är skillnad på mig och Bjuka. Det är bara jag. Risa, alltså jag kommer att förinta dig när jag kommer ut. Jag lovar dig. Jag kommer att nacka dig och hänga dig som en jävla fågelskrämma i paletten. Fattar du? Jag håller inte att höra vad jag säger. Hur fan kan du tilltala mig då? Ja, det är det som är grejen. Ja. Att jag har fått lära mig ditt språk. Det är okay. Det bara. Ja, vad är det för språk då? Fick jag låna den kassettspelaren, du vet, som man har när man sitter i hängande? Ja, jag antar... Ja, men vad helvete, Risa! Låna den, Björk. Tjena, brodin. Jag antar att du är från Stockholm, Björk. Alltså, faktiskt inte, från början. Men jag har ju ägnat en stor del av mitt liv där. Ja. Ja. Björk! Ja. Och jag förstår inte dig, det är ett eget språk, va? Ni är för fan mer finnar än vad ni är svenskar. Jaha, är vi? Okej. Okay. Och ni i Skåne då? Vad är ni för några jävla bönder då? Aha. Vi? Jag behöver inte gå in på. Nej. Varför inte då? För det finns ingen mening för mig att gå in på exakt hur det ligger till va? Nähe. Men där är en historia va? Ja, ja. När vi skåningar... Kan du förklara för mig då varför det heter Kristianstad och inte Kristianstad? Det heter väl Kristianstad? Nej, en gula. Ja, uttalas det som det? Först vi såg det på polisstationen i Palito. Ja. Alltså du, jag lovar dig, Rysab. Alltså jag kommer hänga upp där som en fågelskrämma i Palito. Är det inte så att i norra Skåne finns en... Har danskarna infiltrerat en stads namn till Kristian? För det är så de säger i Danmark. Men det heter, alltså man säger Kristianstad, men det heter, man uttalar det ju Kristianstad. Jag skulle säga så här, att är det några här som är förvirrade kring sitt språk, då är det nog fan du och ditt jävla pack alltså. Ja. Passa dig, jag kommer att fanta mig. Jag kommer vänta då till jag kommer ut. Ja, det kommer komma ut. Och, ja, det blir, kommer ut och jävlar då, och någonting med fontanellen. Och oj, oj, oj. Ja, det är bara början. Ja, just det. Kommer lite, ja, just, smörrebrödet är slut, tyvärr. Smörrebrödet är för fan danskt. Ja. Det är inte skånskt va? Nähä. Vi har spittekaka. Ja, just det. Spittekaka. Vi har marängsvish om det går bra. Spittekaka är mycket bättre. Vad är skillnaden då? Ja, det handlar om att det är gammal, det är historia. Vad är skillnaden på marängsvish och spittekaka? Ja, man spritsar det va? Man har en, när man rullar liksom på maräng va? På ett spett. Ja. Väldigt stilet och fint. Ja, och det är liksom det är, alltså historiskt sett så är det högt uppsatta ingenjörer, ja, va, som sysslar med spettekaka i bagerierna. Ja, jag skulle nog säga att det var nog snarare ett par hungriga jävla bönder som hade ett snurrande hjul som med ägg och maränger i som gick åt helvete i en nedförsbacke, och då fick man spettekakan. Ja, du vet för fan vad du snackar om. Nej, jag vet nog fan lite i alla fall om mat och så då. Ja, du får fan inte en aning vad du snackar om, det kan jag säga. Det, ja, det just det. Skånska flaggan då, också en blandning av, det är mer en dansk flagga med det röda istället för det blåa runt omkring. Va? Ja.
Ja. Det är vi är den enda länet också som är stolta över att ha en egen flagga, va? Ja, jag vet inte vad den flaggan har någon betydelse. Det har väldigt mycket betydelse. Vad fan är det? Bara björnar och skitmörk på det. När ryssen kommer, då är ni nog ganska snabba med att hissa den där blåa. Ni har ingenting unikt där nere. Ni, det enda ni är, det är att ni ska skicka livsmedelsproduktion till storstäderna. Det är det ni ska göra. Ja. Yes. Vi kommer göra riot. Ja. Hela Skåne kommer störta polishuset här. Ja. Vi gick till Paleto då i Sandy. Röda korset har vi satt upp. Vi är inte klara ännu. Så den här Sandy-styrkan kommer, va? Det är bara en tidsfråga, Boke. Jag håller på liksom anordna en fullskalig riot mot polishuset, va? Okay. Det är både facklor och det är spett och hela köret, va? Jättebra att vi har det. Då vet vi precis vad vi ska leta efter nu. Tack så jättemycket, Carl Flink. Ibland är du ett riktigt jävla geni. Så att jag går och verkställer en sån insats direkt. Så idiot. Har vi löst det. Då till helvete, jag vill inte snacka, du är dum i huvudet. Jag tror nog inte att det är jag som är det. Vad säger du? Jag lånar kassettspelaren som finns i häktet. Bara en låt, snälla. Nej, jag har redan ont i huvudet efter att prata med Hannes. Jag har CD-skiva med. Det är en låt till Carl Flink bara. Mats, snälla, tack som fan för det. 22! Vad i helvete, Mats? Du också. Tack som fan. Va? Man brukar ju få ha kassettspelare i sitt häkte. Ja. Tack så mycket, herr. Varsågod. Ja, så jag kommer strax. Lyssna, Carl. Ja. Carl, du kan ju fundera lite på vad du ska säga och inte. Hej då. Hjälp! Alltså jag vill ut därifrån! Jag önskar inte min fiende att bli kallad för golare. Stämmer. Men du hjälper polisen att ta mig, bror. Visst hjälpte han er, Bjuka? Jag var inte där. Vad sa du? Du kan sämma att du var där! Varför då försöker du skjuta ut mig till polisen och visa mig? Nej. Jag vet. Det låter som att du försöker göra det. Bro, ska du prata om att råtta ut, bror? Du är bror, du är inte ens en råtta, bror. Nej, men lyssna nu, va? Det tar en jävla tid. Ja, jag vet, men vi är nummer två i tjänst. Så vi du är Grand Master Rat. Vi är snart färdiga med Ullevar. Släpp in mig, jag ska strypa jävla. Lyssna nu, va? Fittan, släpp in mig. Är det här de här jävla poliserna? Rädd din vagn. Carl Flink är den fitta. Vi håller på med Ullevar. Ja, vem hade baseballträtt? Carl Flink hade det på oss. Jaha, då kommer det bli så här. Då kommer ju polisen. För att Carl Flink har ju då slagit Risa Bianta. Vad säger du? Jävla det innebär här nu att polisen kommer ju ta en anmälan från Risab där Carl blir misstänkt. Det innebär att Risab per automatik i målsägande ett ärende. Jag vill inte göra en anmälan. Det här är ett anmälande som faller under allmänt åtal och kan ge minst 2 år i fängelse. Det innebär att polisen måste ta upp det. Ja. Så du menar, ska jag sitta i fängelse på grund av Risab? Är du helt full i nacken? Eller? Det är precis det blir. Alltså, för Risab blir målsägande i det här brottet. Och du blir misstänkt. Vi processerar Olle bara lite snabbt då. Ja, just det. Bra jobbat, Carl. Duktigt. Jag väntar bara att jag kommer åt Risab. Vänta lite. De säger att du slog mig med baseballträ. Och du ska åka in för det. Det är grimspel. Och du... Alltså, du knullar dig själv och skyller på mig. Alltså, är du... Dum, eller? Ja, ni är båda... Ni golare båda två. Ja. Ja, då har du Risa. Jävla golare, Risa. Jag ska ringa till Dasjö direkt imorgon. Lycka till, bror. Ring åt honom direkt och säger... Bror, jag är så vattentät, bror. Nej. Det finns... Vad säger det är du ju inte. Det är du ju inte alls. Du har ju redan suttit i bilen och klagat på att det är någon som, alltså personen som slår ner, att har ni baseballträ? Du satt ju du i bilen och så du är ju redan... Ja. Du sjunger som en jävla kanariefågel. Vänta lite, nämnde jag namn? Bilen. Nej, men vi har ju rätt ut att det är personen här.
exakt, så det spelar ingen roll. Så länge du inte nämnt ett namn, ät min... Så du menar alltså att... Ta ut mina papper! Så du menar att bara för att vi inte visste namnet där då blev det okej när du fick höra till Carl Flink? Jag har sagt att jag vill göra en anmälan. Har jag någonsin... Har jag, på hur har jag... Gå härifrån, din tjockis! Nej, men lyssna nu va. Du måste inte. Det måste inte. Om polisen ser att du blir utsatt för brott som är kriminellt åtal, då kan polisen upprätta den åt dig. Och blir jag golare då? Ja, det är klart det blir. Så för att polisen har sett att jag har blivit utsatt för ett brott, så är jag golare. Risab. Gå härifrån, mannen. Jag kommer fista dig med linschips. Gå härifrån. Jag tror det här blir ju någonting för polisens underrättelse att läcka ut på gatan. Men vad har jag gjort? Jag har inte ens gjort någonting. Kom hit! Du har råttat på mig. Jag har inte råttat på det jävla fitta, jävla nungalskorat, jävla horunge. Vadå nungals? Vad fan sa du? Passa dig, jävla nungal. Jag älskar det här. Jag kommer göra din fråga. Kommer sitta där som en jävla zombie. Fem lax ska du ge dig ett jävla skit, din jävla palsonacka. Han är en golare. Vad jag håller så var det du som var golaren! Du som är golaren, på fan! Hota mig, eller? Hota mig, jag ska göra pass av dig. Ja, gå in på Google och sök på Luis Figo. Luis Figo, kolla upp han. Luis Figo, kolla upp han. Varför ska jag sitta och kolla upp det? Det är väl någon jävla det med någon rappare som du... Nej, det är en fotbollsspelare. Kolla upp han. Finns bara en fotbollsspelare i mitt hjärta. Vem? Marcus Rosenberg? Yep. Fan, ja, jag tror du skulle säga Henrik Larsson. Mm. Nej, jag kan säga Zlatan också. Mm. Ja, bra. Lyssna här. Ja. Han gick från Barcelona till Real Madrid. Ja. Det vill säga, du gick från vem till vem? Tänk på det, Carl. Mm. Vem då? Tänk på det. We ain't switching sides. Ja, men alltså, hej då, vad fan var ni? Vad fan har ni? Vad fan har ni genererat för fotbollsspelare du kommer ifrån, va? I Stockholm. Det är inte min referens. Vad har ni genererat för fotbollsspelare från Stockholm? Ja, alltså, vad heter han nu då? Isak. Ja, Bromma pojkarna där. AIK, vad fan spelar han nu? Han spelade i AIK och så gick han till Dortmund, sen till Real Sociedad. Ja, just det. Han är väl ganska bra. Jag kan ingenting fotboll, så jag vill inte vara med i den. Bra. Du, Risab, jag ska byta cell på dig så vi kan prata lite här. Nej, vi kan prata i lugn och ro. Jag vill stå här. Okej, har du funderat på vad jag sa till dig? Och jag tänker inte göra det. Din jävla råtta, Risab. Ja. Råtta du ut mig? Ska skriva ut plakat och... Varför vill... Men vänta lite, Bjuka. Alltså, du, kolla. Du förstår vilken grej du skapar nu, va? Alltså, i onödan, när jag inte har gjort något. Alltså, du förstår vilken onödig grej du skapar nu. Vadå? Vad menar du? Ja, men att du påstår att jag har bevittnat en brott... du påstår att jag har blivit utsatt för ett brott. Ja. För det så är jag en golare. Framför Mr. Golaren himself. Du förstår att han kommer ta tillfället i akt nu och försöka sprida rykten om att jag har golat. Du fattar väl det? Ja, men det vet ju alla redan. Uh-huh. Nej, jag kan ju inte styra över vad som händer. Varför skapar du något skit onödigt? För nu kommer jag behöva döda honom. Jaha. Ja, då behöver vi låsa in det längre om det är så. Ja, det var ju lite dumt, Risab. Jag får inte mig sätta i klistret här, kan jag säga. Du säger Flink 9. Flink, Carl, hörde du att han hotade dig där? Jag vill ha en polisanmälan på det. Okej, du är också en jävla golare. Varför tar du hans parti nu, Bjocka? Din feta jävla. Nu har du ju fan, du har ju golat ut honom nu för att han har hotat dig. Kan vara en jävla Napoleon. Fan, jag vet inte vem som är den största golan av er två. Alltså. Men du har ju precis golat ut Risab här nu. Det har jag väl inte. Nej, det har jag väl för fan inte gjort. Det har du ju. Jag har väl för fan inte sagt ett jävla skit. Han står och hotar mig till livet framför dig. Det är väl för fan inte jag som golar då. Ja. Ja, det är lika mycket en golare som att du slår ner honom med baseballträ framför mig. Exakt. Men det jag skulle, alltså,
För helvete, lägg av nu. Ja, men alltså, sitter du i skiten? Ja, men alltså, jag vet, men jag tror det kommer bli så här någonstans att de två absolut största golarna här nu. Låter det inte lite grann som att ni har en ganska rejäl hållhake på varandra, va? Jag kommer skriva ut flygblad, ska man kasta ut som att det är... Kom hit, ska jag dra dig i din vita durag, kom hit. Nej, vänta nu, tyst här nu. Lyssna nu ni två. Vänta här. Lyssna. Kan alla bara hålla käften, va? Lyssna nu, va? Lyssna nu. Finns det någon person där ute? Ta bort den här jäveln. Ta bort den. Sätt munkar. Jag ska bajsa i din durag. Lyssna nu, va? Finns det någon där ute som ni verkligen inte vill att det här läcker ut till? Jag vet inte, du får väl gå och gråta någonting, Risa, med någonting hos morsan. Jag har ingenting att dölja. Kom in istället, då ska jag visa dig som gråter. Kom in nu. Du har ingenting att dölja. Men Risa har det. Du är en liten flicka. Så ska jag få hjälp. Du fattar ju att vi kommer kolla på dig när vi är i fängelset, eller? Ja. Kolla på dig. Ska peta dig i ögat, din jävla svin. Ska peta dig i ögat, kasta en Napoleon bak och så rövhullet på dig. Vad gjorde du på stationen i Sandy? Åh, jävla golar, alltså. Du vet inte ens vad det är för någonting. Så käfta nu, för fan. Vad ska du säga, bror? Tagga alltså, ner du är som Louis tagga Figo, ner. Mannen. Tagga ner nu, grabbar. Okej, tagga Louis ner. Figo, alltså. Oj. Jajamän, Louis Figo. Oj. Jag vet vad det betyder, men det blir nog bra. Ja, vet inte vad Louis... Okej. Ska jag förklara för dig, eller? Nej, alltså, jag antar att det är någon fotbollsnörd, eller? Gick från Barca till Real, brorsan. Okej, och det betyder vad då? Ja, tänk på den. Nej, jag har viktiga saker att tänka på i fotboll alltså, men jag antar att det är väl det ni gör när det är Bullens där. Du vet vad vi gör i Bullens? Vi bakar det sådana som det är i Bullens. Marisa, du är en lilla, alltså du är en liten flicka alltså, du fattar så, det va? Men ska du se, du vet att du hänger med en golare alltså, skäms du inte bror. Ah, jag är en golare alltså, vem är golaren? Vem berättar för mig? Vad är en golare för mig, Marisa? Vad är golare? Du har ändå varit en så, alltså, du har varit en, alltså, en grabb liksom, man har hört på gatan liksom, Olle du kör inte med honom, han är en tuff grabb sådär. Ja, men bror, du hänger med en golare bror. Okej. Okay. Jag vet inte, vem är det som är den golaren säger? Det undrar jag om här faktiskt. Carl Fittflink. Vad fan har han golat om då? Aj. Lite nice, mannen. No. Lilla Risa här vet ju inte vad golare är. Det är det som är hela grejen, va? Jo, de har inga alltså, polare. En grejen är ju så här, lilla Risa, va? Du tror ju att lilla bossa med ekonomen här ringer inte polisen. Att det är en liten golare. Du har ingen koll. Du vet inte. Ja, fast Carl Flink är en golare, bro. Okej, han är det, ja. Hur då? Alltså, du borde inte hänga med han, bro. Du borde hänga med mig. Men du borde inte hänga på gatan heller, men det gör du ju ändå. Ja, men du borde... Stäng ditt fucking brödintag nu, hej. Okej, vad den, okej. Tanke på också att du då, jag vet inte riktigt, är det family, eller? Ja, tänk på vad du säger nu. Ja, hur mycket röv fick du slicka? Jag kommer ihåg vad du sa till mig ute på motellet när du kom tillbaka där. Det är bra intel. Sköt inte de dig? Jo, de sköt mig. Så du kom tillbaka, så alltså, brun i tungan då? Grät du hos morsan eller? Och sa att du vill komma tillbaka till families? Ska du säga, du sköt dig själv, mannen, det är fucking nice. Och ändå så står jag här. Ja, och jag står också här, bror. Ja, så skillnaden för mig och dig är att jag går inte tillbaka till någonting. Tufft. Som... Du pallar fucking... inte tricket, eller han pallar inte tricket. Han pallar inte tricket. Så kan det gå, bror. Ibland, livet äter upp folk. Jag förstår det, bror. Ja, jag förstår ju det. Det är därför ni behöver backningen för södra där. Det typiska, alltid den. När man inte har något att säga så säger man den. Vad i helvete? Ja, för den här skjutningen i min nacke där, den har ju inte någon dragit in. Vad fan? Guy from the sky. Jävla dåre alltså. Tack som fan för dina 5 giftade fredagssubs alltså. Tack som fan min vän alltså för din sjuka support alltså. Tack som fan alltså för att du supportar med bra clips och lite giftade subs. Tack som fan hörru min vän. Det uppskattar som fan. Jag tror istället att du kan ringa Sean Banan så kan vi dra med Södra där, ner till deras musik där så kan vi göra en musikplatta eller något. Eller hur, Lur? Glöm inte att tacka nu för fan. Liksom, bro, tack som fan. Du sa något som dig, de vill inte se mig lyckas. Bro. Du är en hater. Grejen är att du lyckas inte med någonting. Det är som själva grejen. Jo, bror. Jag släpper feta tracks. Vad snackar du om? Vadå? Barn i Bullybyn, eller? Ja. Julen på bussen går runt. Snabb på Risa Bianta diss track. Den Suleiman redigerade, mannen. Dunderlåt, mannen. Ja, och därför är den helt död då. Ingen som har hört den. Ja, för det var ju fyra år sedan. Vilken bra låt. 4 år sedan, Olle. Ja, och du drar upp den fortfarande. Gå skjut dig själv istället. Ingen som har hört den. Och där kom den igen.
Skjut dig själv, bror. Absolut. Och slicka röven på gröna stället. Vill du passa på att ta södra där också, för ni håller ju handen nere. Så du. Brr. Vad som berättade det förresten? Alltså, du... Nej, vem var som berättade att jag sköt mig själv? Jag har så hört. Ja, vad men då? Va? Vem har du hört det ifrån? Ordet på gatan, bror. Nej, nej, nej. Vem har du hört det ifrån? För jag vet att det är bara en gruppering som vet om det. Jag har hört ordet på gatan. Ah, ordet på gatan. För den kommentaren kommer man ju långt med. Jajamän. Jag fick höra att du blev påsatt av din farsa också i förrgår. Det kom ju på gatan. Så? Den. Och, vad, stämmer inte det, eller? Tog du åt det, eller? Stämmer inte det, fråga? Du blev påsatt av min farsa? Nej, bro. Nej, nej, nej. Okej, det stämmer inte. Okej. Mm. Nej, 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 nej. Nej, då stämmer ju inte skottet Danna, alltså, som jag sköt heller då. Ner och ta en libbes för fan och njut bara. Blir det jobbigt där inne nu eller? Ner och ta en libbes för fan. Är det jobbigt nu Rysab? Lack bror, ska jag sticka saker i jobbigt? Från dig? Det verkar så det, för du verkar ju bryta samtalsämnen här nu. Jag sa den kommentaren, så fråga gärna, du kan gärna berätta för mig, hur visste du det? Spelar ingen roll bror. Det spelar stor roll. Du kan gärna veta. Det spelar ingen roll, du ser jag catchade dig. Du catchade mig. Alltså, jajamän. Någonting måste du förstå här, Rysab. Att vad jag gjorde för 100 år sedan, det bryr jag inte mig skit om, va? Hänger du med? Okej. Okay. Jag kan väl skjuta mig själv 15 gånger igen, va? Vad jag gjorde för 100 år sedan spelar inte heller någon roll. Nej, det är väl sant i och för sig. Men samtidigt, jag går inte tillbaka till någon familj då, som de kallar. Familj. Du vet, bröder och sånt som ni kallar det där nere på gatan, vet. Allting okay. Från familjen. Men jag har inte haft någon annan gruppering än min familj, så... Ja, och det spelar roll, eller? Vadå? Jag har hållit mig lojal. Aha, okej. Okay. Just det. Ja, just det. För tanke på det här är att du vet... Vänta nu, sa du lojal? Är du helt säker? Vadå? Prata, bror. Släpp ut det. Nej, det kan du definitivt inte göra. Prata, vadå? Det är själva grejen alltså, för du säger emot dig själv. Jag vadå, vet ju någonting som du också vet. Men uppenbarligen har du förträngt det. Säg, säg, vad? Berätta gärna för mig vad du gjorde efter de sköt dig. Driftade du inte själv? Nej, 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 nej. Tror du inte? Du? Jag vet någonting som de uppenbarligen inte vet. Berätta då. Du drog upp ju namnet alldeles nyss, sa du. Vadå? Borde du komma ihåg vem det var? Bro, alltså, ska du öppna du tror att jag kommer säga det här, eller? In i cellen ska slå ihjäl dig, kom in. Oj. Oj, aj, aj, Rysab. Vad kan du säga då? Jag är nu inte. Jag tänker, men, alltså, men kolla här, liksom, lyssna här nu, Rysab. Jag sköt mig själv, ja, det gjorde jag. Är det fegt? Definitivt, det är riktigt fegt. Mm. Ibland catchar livet upp, det håller jag med om. Skillnaden är. Det var skillnaden är. Good. Jag sköt mig själv. Jag gick inte tillbaka till samma gruppering. Men okay. Skillnaden från dig och mig. Det är att din egna familj sköt dig. Sen latchade du runt lite själv. Okay. Det var en liten period där emellan. Där innan du gick och blev families igen. Jag har glömt den eller? Alltså vet du att jag sitter där eller? Noga nu. Jag kan tänka på den. Sätter jag mig så länge. Du drog upp namnet tidigare. Vilket namn bror? Exakt. Du kan tänka på det. Alltså, sitt inte och lek hemlighetsfull. Berätta bara. Du tror jag minns, eller? Ja, det är det som är intressant. Det är det som kommer äta upp dig inifrån, alltså. Det är det som är grejen. Det är ingen som kan äta upp mig inifrån. Jo, det är ju det. Det finns ett namn som du drog upp tidigare, då. Suleiman. Eller va? Tänk noga nu. Det var ju en period där från att du blev skjuten av din egna familj. Och sen gled du runt själv. Var det en viss person du pratade med? Jag brukade chilla med LaQuisha. Mer eller? Jag brukade chilla med LaQuisha. Mer eller? Staff. Aj, aj, aj. Aj, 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 det är så alltså. Men vadå, att chilla betyder att... Du har, alltså, där är, alltså, som sagt, det är det som är så intressant. För att hade du inte gjort bort det och inte brytt det här nu, så hade du inte brytt om det här. Men det gör du. Du står där inne och tänker nu, Rysab. Det är det som är grejen. Nej, men för du pratar som att det är någonting fel. Jag har fortfarande inte gått med i en gruppering, bror. Men det är inte det det handlar om. Det är inte det det handlar om. Okej, vad är det handlar om då? Nej, men du är ju jävla trög. Jag säger det till dig flera gånger. Det handlar inte om en jävla gruppering. Det handlar om vad du gjorde mellan. Efter de sköt dig och innan du blev families igen. Emellan där. Emellan, Rysab. Fattar du trög? Emellan. Okej, berätta vad jag gjorde emellan då. Nej, det jag inte tänker göra. Varför ska jag göra det? Jag är inte lite fitta som dig. Vad har jag gjort då som är så fittigt mot dig? Men snälla Rysab. Du går och springer runt och kallar Carl Flink för golar och grejer. Nej, alltså snälla. Nej, jag har inte sagt det till någon annan förutom en till honom. Nej, ingen annan. Jag har inte sagt det till någon annan.
ingen annan. Du sa det precis i slut, din dumma hora. Fattar du trögt eller? Men han står ju och lyssnar samtidigt. Ja, exakt. Och du står och glappar som en jävla lammaröv, din dumma hora. Hur glappar jag om han är en golare? Hur glappar jag? Men är du störd eller? Du sa ju precis till dig själv att du inte berättar för någon. Det är ingen som vet. Vad tror du händer när du berättar för snuten nu då? Men det är klart snuten redan vet att han är en golare. Han är en redan golare. Vet att han är en golare. Om han är en golare så vet snuten. Menar du att du är en snut då? Alltså, jag på att du är en snut. Om snuten redan vet att han är en golare så bryr de inte sig om jag säger att han är en golare. Jag tänker på att du vet att han är en golare. Då måste du också prata med snuten då, eller? För att vi har catchat honom. För ni har catchat honom? Jaha. Det är bra. Polismästaren Risab Janta. Ja, ska du säga. Där är vi. Kuksväljaren Stenberg. Kuk, oj. Ja, men jag tänker så här nu. Jag sätter mig skit över toaletten, Risab. Du kan väl tänka igen där. Mellan GSF och tiderna. Eller så låser Björka bara upp rummet så kan jag komma in och slå ihjäl dig. Ja, det kan du också försöka med om du vill. Lås upp Björka. Hemligheten står kvar ändå. Ingen roll. Det är grejen. Det finns ingen fitt hemlighet, din dumma jävel. Det finns det definitivt. Det är som själva grejen. Nej, och jag kan säga så här mycket, Risa, det är inga problem alltså. Jag kan ta fram den här hemligheten du vill, för jag vet att det finns en person som vet om det här. Ett samtal. Vad är det, ditt dumma fitta? Vad är det? Kan du bara säga? Kolla, nu är jag inne i huvudet på dig, Risa. Det är så jävla kul. Vet du att jag kan sumpa hela din fucking karriär inom ett fucking samtal? Jo, det kan jag också. Nej, det kan du inte, bli ingenting. Jo, det kan jag också. Du har inte ett skit med mig. Det enda du har, vet du vad det är? Att du har sköt mig själv. Men alltså, guess what va? Det är redan förbi. Skillnaden mellan mig och dig här är att jag har någonting på dig. Som kan göra att... Det är korrekt. För? Varför? Vad spelar det för roll? Handlar inte trycket, eller? Nej, det handlar inte om trycket, man. Det gör inte det. Inget two-face shit här, man. Stämmer. Nej, exakt. Men det du är så här, jag tänker så här. Du kan få liksom jaga mig med att jag sköt mig själv och så vidare och så vidare. Du, it's all fine, va? Fast vänta lite, jag hade inte nämnt det om inte du nämnde att jag blev smattrad först. Nej, exakt, det är det som är grejen. Det är det enda du har på mig. Det är men det du slog mig under bältet så jag slog tillbaka, bro. Jag jobbar inte. Problemet är att det bältet jag har är betydligt mycket större än ditt, va? Jag har 11. Nej, det har du inte, för att jag kan som sagt... Du har redan upplevt en skott av din egna familj igen. Det kan hända också en gång till om du ville. Så jag kommer alltid ha en hållhaka på dig. Okay. Du behöver inte tro på mig, Risab. Men om du inte hade trott på mig så har du inte tänkt så jävla mycket på det heller. Så nu kommer jag sätta mig på toaletten här så kan du ju försöka tänka ut lite. Alltså du vinner inte det här tjafset, bror, alltså. Ska vi slå vad? Vinner inte, alltså. Ja, ah, okej. Okay. Är ni klara nu? Är du här? Ja. Tjena. Ja, just det. Det var intressant, ska jag säga. Ja, just det. De har ju en väldigt fin stol här man kan sitta på. Ja, ah, okej. Okay. Ja, trevligt. Ja, just det. Du, jag har lite frågor till dig, Risab. Ja. Jag har lite frågor till dig också, Olle. Men det tar vi någonsin om tid, va? Verkar som att ni två känner varandra väldigt, väldigt, väldigt väl. Ja, way back. Ja. Ja, ni är lite grann, ni är lite samma kind, va? Ni två. För det första så är vi inte lika, han och jag. Jag tycker ni, för mig är ni väldigt lika, måste jag ändå säga. För mig är ni, vi har en så här lika behandlingsprincip. Och jag tycker att ni faller väldigt fint under den. Skillnaden är med att lilla Risab här gapar så stort. Ja, du skjuter dig själv, Olle. Det är ja, men det här är inget nytt. Nej, det nej, är nej, många nej, år sedan. Det är... Right. Mm. Och jag skäms. Men så sagt, man måste gå vidare, va? Ja. Och vem är det du? Det är att Risab här har ju som sagt... Ja, du kan ju ta hans familj från honom om man ville. Ja. Lilla Risab här vill inte minnas. I lost a friend somewhere along in the Ja, just det. Ja, det var intressant det här, var det. Det är Sverige, va? Kommer prata med dig lite senare, Olle, om lite saker. Jag kommer inte prata ett skit, du och jag. Ja. Och Risab. Fan, ibland ska man ha lite tur också. Ja. Tur med vad? Jag vet inte. Du, jag har domen här.
Vad är domen? Ja. Nej, men vi polisen är ju väldigt glada över att vi har kunnat gå vidare med din anmälan mot Carl Flink. Har inte gjort någon anmälan. Så den behandlas just nu. Jag har inte gjort någon anmälan. Släpp ut, alltså jag har inte gjort någon anmälan. Jag sa ju 20 gånger, jag vill inte göra anmälan. Ja, nej, men alltså det funkar ju som så att du står ju öppet och berättar om det här, din dumma jävel. Alltså du är så jävla dum, hoppas du får skott i ansiktet igen. Jag har inte berättat ett skit öppet, din dumma fitta. Lilla golare. Släpp ut mig nu. Ja. Så jävla pejar, vet du, alltså. Han står, nej men han står och påstår. Men lyssna, lyssna på mig nu. Nej, var tyst nu. Vi ska på, vi ska. Nej. Jag måste få ut det här. Han står, alltså, du är färsking alltså. Du är färsking. Men nej, han står. Och spolar ditt ansikte i fucking toaletten. Det är fack, alltså det är fucking fjant. Han står och påstår att bara för att jag har blivit utsatt för ett brott så är jag golare. Ja, du står ju öppet och pratar med snut här vad som hände precis. Du är dumma. Du har sagt något alltså. Du vet att jag har ju varit slut i en hel månad, Isab. Du vet att polisen har anmälningsplikt, va? Ja. Visst berättar nu var ju att, ja, lilla Carl Flink, är du en golare? Ajajaj! Så jag berättar att Carl Flink vilket är en golare. Vilket betyder då att lilla, jag ska säga, lilla Risab här går ju under samma kategori där. Ajajaj. Men hur? Om jag lilla golare, mannen. Bro, ditt, alltså, det går inte ihop, bro. Käften. Alltså, hela det här scenariet, alltså. Det var, alltså. In i din hjärna, Risab. Du har ingenting mot mig. Fan, jag är skit irriterad nu, alltså. Jag kommer tillbaka. Fortfarande äter upp dig levande. Som back det har haft en chans, bro. Ja, ja, ja. Det har haft en chans, bror. Det hade inte haft en chans, bror. Lilla Risab. Lilla Risab, god morgon. Ja, nej, vi behöver ju knappt jobba. Det här har ju varit det lättaste ärendet jag har fått på mitt bord, tror jag. Jag måste skapa en skitbjuka, det är ingen fara. Jag ska knulla dig när jag kommer ut också, vänta bara. Okej, just det. Fan, nu påminner du om att du hotade mig till livet. Jag måste gå tillbaka. Det är grovt olaga hot i två fall nu. Okej. Ja. Då ska vi se. Nej, men jättebra, Risa. Jag tror jag talar för hela polismyndigheten nu när jag tackar dig så mycket för. Alltså, bror, skärp dig. Sluta säga såna här grejer, bror. Skärp dig. Vad är problemet? Hur har jag skvallrat? Ja, men du är ju på säker mark här. Du är ju hos polismyndigheten nu. I häktet. Hur har jag skvallrat, ditt jävla fetto? Hur har jag skvallrat? Alltså, polisen kommer ju inte gå in på hur vi driver förundersökning, va? Nej, exakt. Nej. Du hör ju Olle. Han ljuger ju. Olle har varit polis. Han vet hur det funkar. Ja, ännu värre. Han har varit polis. Ja. Wow. Ja, ja. Jobbat, Olle. Fan, vad kul. Ja. I alla fall då. Du är dömd till medhjälp för människorov. Och sen är du också dömd för två fall av grov vårdslöshet i trafik. Olovlig körning är du inte dömd för att det går inte att det går inte helt och hållet att utesluta att du inte hade ett annat kort på dig. Och främjande av flykt. Du har erkänt att du har hjälpt någon att fly från brottsplatsen. Men vi har bara ett erkännande. Och i det här fallet räcker inte det för bevisning. Utan vi måste också ha sett det, vilket vi inte har gjort. Så att du avskrivs från de brotten i det här. Dunder. Ja, du ser. Ibland så kan även polisen göra rätt, va? Ja. Ja. Så att, nu har du skapat ett stort problem, men det är ingen fara. Jag vill inte. Jag har bara suttit här. Jag har egentligen inte gjort någonting. Ska jag åka in på kåken, eller? Precis, du kommer få. Yeah. Ska vi se, vad blev det nu då? Du kommer få 10 månaders fängelse och 750 kronor i böter. Fan, mycket är 10 månader ju. Ja, precis. Och det är framförallt. Vad heter det? För människorov och de andra fallen uppradade med alla rabatter som går att få. Och böterna för medhjälp till människorov, 75%. 10 månader, bro, det är tvär mycket ju. Ja, det är det. Men som sagt, du har ju fått ett erbjudande. Och ja, det blir det här då. Okej. Okay. Ja. Om du inte. Ja, just det. Så är det. Så att vi ska se. Jag ska ju utföra den här boten.
Men vänta, vänta, vi ska slå tärning på det. Nej. Över eller under? Säg över eller under. Nej, det är färdigt redan. Vad fan. Okej, om jag får, lyssna, det är 12 siffror. Du är, välj 1 till 6 eller 6 till 12. Välj bara. Vad sa du? 1 till 6 eller 6 till 12. Varför då? Välj bara. 12. Men nej, alltså du får välja. Alltså, är du 1 till 6 eller är du 6 till 12? Ja, de siffrorna emellan. Ja, det vet jag inte. Högt eller lågt? Okej, du sa 12, så då är du 6 till 12. Ja. Ja, vi åker. Jag vann. Rabatt. Nej, alltså rabatten var ju om du kunde tänka dig att hjälpa polisen lite mer än vad du har gjort. Oh my god. Ser du vad du säger? Alltså? Lilla golare. Ser du du? Och vad var du sa? Du sa att du har inga polare, va? Nu kommer råttan här. Errata! Vad fan vill du rejälla i det? Jag kommer att nacka, fattar du? Vill du ha den? Ta här då. Vi kommer prata med du och jag. Vet du, jag väntar på dig inne på kåken. Risab, nu kommer jag kom hit, nu ska vi skicka jag till dig. Jag vill inte lägga en anmälan också, Risab. Kismak, Airia, Khushar, Mota, kismak. Din lilla snitch. Jag är snitch, va? Kolla med Luis Figo där borta. Jag tänker bara på att... Det var en hundra underbara minuter där. Du har snitchat på ett skit, bro. Både du och jag vet att du försöker bara syka mig. Risab snitchat, han har... Det har han gjort. Din lilla hårkärre och käft. Anledning, vi ska se nu. Han har upp en anmälan här nu på att du var en golare då, Carl. Ska vi skriva i tweeten också att det finns straffrabatt för att han har hjälpt? Nej! Polisen... Risab, det kommer ju twittras ut nu här då. Det räcker! Det där är ju allmän handling. Ja, det är ju... Det är allmän handling det där. Det räcker, håll käften jävla fortna i kora, kom hit för att strypa ihjäl dig. Låt snutt fitta. Rishab, du vet att det är allmän handling om du får straffrabatt. Jävla dum alltså, han har nu råvat en godare här och gjort hur en anmälan. Hur har jag inte sagt nu någonting? Nu får han straffrabatt, det kommer inte se bra ut för dig. Ska du säga, jag ska fista dig med mättpipan, vänta bara i fängelse. Jag är gula på dig innan, Ulla. Ska jag skriva det? Reducera straff. Ja, men det är gammal, alltså det vet du redan. Ska jag skriva det? Det här kommer vi stå på tid. Hur kan jag gola på att någon är en golare? Oh, fan vad kul alltså. Hur fan vad gällande. Nej, det är too much, jag håller med. Det hade varit så jävla roligt. Jag kommer inte behöva göra det. Polisen måste göra en anmälan när det begås ett brott framför dem mot mig. Vad är brottet här då? Det fan vet jag. Vad fan de yrkar på honom. Du har öppnat käfte för mycket. Du har öppnat ett skit. Jag har inte öppnat ett skit för de catchade ju han. Så vad spelar det för roll, det fitta? Kommer att säga att jag inte har använt på mig då. Ja, jag har inte sagt ett ord om dig. Risab. Sagt ett ord om han Carl dock, har du gjort. Sagt ett ord om han, nej. Sagt ett ord om Carl. Ja. Ni får prata vidare sen om ni blir dömda. Hej då Risab. Lycka till i framtiden. Jävla fett med jävla gristutte. Ah! Ja, alltså tro mig, det där kommer de aldrig släppa. Sådär, vad tyst och skönt det blev. Du har kärlat Risab. Mm.